Ska Larsson också med? Jag har ett jävla odlingsplan. Det ska, Är den på? en till. Så. Här kommer. Skynda dig nu. Jag kör. Följ efter Dabbe. Sitt bakom på mig, det kunde smälla då. Nej, stanna. Lägg av. Okej, jag kör bredvid er. Eller ovanför det. Mm. Jag får lite höjd. Så jag inte dör. Har du bra sikt Dabbe? Ja. Det är till när du är redo, men. Okej. Efter jag hoppas så. Nej men vad fan, ni flyttade ju på er. Jag kommer förbi er. Sluta flytta på er. Mm. Ja. Ah, det är svårt. Okej, jag hoppar. Blow it. Oh shit. Nu är det Larssons tur.